Så i desperation då så ringer jag till brorman och får låna i Köhamn. Och ger besked att nu är det pengar på kortet. Fick du med dig historien om Laila som blev svindlad för omtrent hela trygden sin via Messenger? Nå kan det se ut som om svindlarna har fått dålig samvittighet. Ja, du börjar ju lura. Vad som föregår. Men pengar har börjat komma in. Så nu är jag lite över halvparten. Håper ju att resten kommer, men vet ju aldrig. Trodde du att svindlare hade samvittighet? Nej. Men hur i banken, hur sa det kan vara att det blev avslört en utrotjänare? Eller att hela hackingen blev avslört? Laila regnar pengarna som tappt då banken ut av det blå varslade att delar av belöpet var satt tillbaka på konto. Från en konto i Tyrkia. Först trodde jag det var tull. Och så var det en otrolig glädjefølelse. Och i år då, efter hur jag hade ringt, så har jag ju checkat banken 3 gånger att det verkligen står pengar in på konto. Akkurat detta svindelförsök har gått som varmt vetebröd på Facebook Messenger. Visste du hur mycket det var för du stod fram själv? Nej, det visste jag inte. Det kom ganska överraskande på mig hela grejen. Så, men efterpå så har jag ju sett att det är ju ett omfattande upplägg detta här. Så hoppas jag att andra kan få pengar igen. Att det inte bara mig. Vad säger banken om detta? Nej, de är lika överraskade som jag över att detta sker. De har inte sittet för. Så vi vet inte helt vad som föregår. Det är ganska märkliga saker.